Det här är mina planteringar just nu. Här har vi ett litet dödsfall. Och en som är ganska sjuk och dålig. Men de andra chilisarna verkar ta sig lite bättre. Det är ganska ojämnt med hur mycket vatten som de här odlingsplupparna får upp. Det heter inte odlingspluppar, men jag kommer inte ihåg vad det heter i alla fall. Och sen har vi de andra. Bara chilisar. Två olika sorter. Det här är Vampire. De växer på ganska bra. De står här och trivs. Här har jag en värmematta. Under. En liten värmematta. Och så har jag belysning. Växtbelysning där. Och så har vi här Egbert där. Som håller koll på odlingarna. Jag kan kalla honom för min trädgårdsmästare. Ramsele, annandag påsk. Det är inte riktigt läge att börja med vårbruk. Det här huset. Det lilla huset som man ser där bakom. Det är inte. Men någonstans här i söderläge, för det här är söderläge. Man ser södervägen på huset där. Så ska vi anlägga ett växthus. Skulle kunna stå här någonstans, för det är jättebra till källaren. Som man ser ingången till där. Liten berså med hönshus.